Kärleksattack på svensk hiphop med Ametist. Premiär för en låt som alltså släpps den 6 juni på Sveriges nationaldag. Då släpps den för nedladdning för folket. Men du hör den här just nu i en kärleksattack på svensk hiphop. Den är till för alla som är 100% moderna svenskar. Den är till er helt enkelt. Yeah. Föddes på 80-talet, söder om Stockholms staden. Året innan Olof Palme dog av skottskador. 26 år har passerat, respekt har sekundäriserats. En svensk rättsvåldtäkt har eskalerat. Mannen SD, ett gäng inavlade bränder. Nästa Sverige demokrat, jag kommer se han slå jag sönder. Nazister med kycklinghjärtan, mannen var alltid fucking klassiker. Långarmar på kåken för att dölja sina svastiker. Samma fega mentalitet. Du ska ja, exakt. Jag har fått en stor ära. Jag har inte fått själv, men jag ska försöka göra fina bitar för dig. Kungen packar och pokar fyra för slanten. Klipp man gräset, visas alla ormarna. Filtarna, eftermaxar i morgonsofforna. Försvara Carl Bildt, indirekt Jimmy Åkesson. Ey, svenska blir rasister på grund av såna som dig. Våran värld är sjuk. Passa på och njut. 1, 2, 3. Jag må den leva. Jag må den leva. Jag må den leva ut i hundrade år. Jag visst ska den leva. Jag visst ska den leva. Jag visst ska den leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för en kärleksattack på svensk hiphop. Den lever hiphop! Hurra! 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 Okej, okay, Adam, jag måste se när du stjärnar på den. Det är lite nostalgiskt. Det ser ut som det är Adam som fyller år. En röd, enorm röd. Har du största bit? Rektangulär, nu skär han i den. Där satt han spaden i den. Och han skär från kanten. Han är prydlig. Skär liksom... 5 rosor också. Oj, han skär hela vägen. Han ska skära hela vägen bort. Okej, okay, han har en egen stil. Han kör först hela långsidan och sen kör han liksom små rektanglar. Åh, nu har vi jobbat, Adam. Bravo. Bra jobbat, Adam. Du vet att du kommer skära alla. Och jag har den första biten. Första till dig. Tack snälla. Jag väljer att ge den första biten till min producent David Silva som var med och födde det här programmet. Varsågod. Åh, tack mycket. Jag är inte mer än någon. Och än är vi fler än dem. Så än är det lugnt min bror. Men vågar vi se imorgon? Vågar jag be för dem? Shit, borde jag slappna av? Vågar jag skaffa barn i den här motherfucking stan? För vilken värld det är det här vi blev? Kan också hata dem. Måla misär för er. Men jag min pappas barn och det genom varenda kliv. Han pekar upp mot solen, sa hon gav oss alla liv. Så hur kan jag hata dig? Du är min fucking bror. Jag älskar alla er det. Fast ni vill ta mitt blod, så ta mitt blod, slå min kropp, ta mitt liv. Rösten min kan aldrig tystas, lever kvar för evig tid.